ett annat val som skedde förra veckan. Fokus till Iran. Det var i fredags och det var presidentval. Ja, men precis. Och då kan vi konstatera att det var den sittande presidenten Hassan Rouhani som vann valet med 57% av rösterna. Vem är han egentligen? Ja, det här är ju intressant. Det här är ju landet som Trump pekar ut som roten till allt ont. Så det är spännande att se vad som händer där. Och vi kan ju konstatera att det iranska folket har ju lagt en tydlig röst för modernitet och förändring. De valde inte den mer hårdföra ayatollan, utan de valde Rouhani. Som ju har suttit som president nu ett tag och har försökt att öppna upp Iran mot omvärlden. Och det är också han som har drivit igenom det här kärnavtalet som gör att sanktionerna nu... Men jag tänkte säga, hur stor skillnad har han gjort de här åren annars? Ja, men det går ju väldigt långsamt i Iran, för att Rouhani kan ju inte göra vad han vill. Det är ju fortfarande så att säga den högste andlige ledaren Khamenei som styr landet i slutändan. Så att det går ju väldigt långsamt. Men han har ju försökt att öppna upp lite grann, större tillgång till internet, ta kontakter med utlandet. Det var ju en svensk delegation där för inte så länge sedan som nu anar nya affärer när sanktionerna är borta. Tack för idag, Elisabeth. Vi ses igen när vi kommer tillbaka med utrikeskollen.